Hej, jag behöver träffa en läkare. Jag tror jag har en öroninflammation. Jaha, vad heter du? Ingvar Grimberg. Har du någon patientbricka? Ja. Varsågod. Tack. Då blir det 120 kronor. 120? Ja. Det är precis vad jag har. Tack. Varsågod. Ni kan sitta ner i väntrummet. Är det många före? Ja, det kan nog ta 2-3 timmar innan det blir din tur. Oj då. Ingvar Grimberg, varsågod. Ingvar Grimberg. Åh, äntligen. Kan någon hjälpa mig? Oj, det där ser inte bra ut. Ursäkta mig, hon måste ha hjälp direkt. Men vad hänt med dig? Du får följa mig in här. Ja, ta henne först. Jag kan ju vänta. Så, om du väntar där så ska jag hämta doktorn. Ja. Så, jag skyndar mig. Skönt att slippa stryka.